god dag på vattnet. Äntligen har det börjat bli riktigt gött. Temperatur. Kan vara 15-16 grader i vattnet va? Och det var så gött. Kanske 5-8 sekundmeter. Det var lite klent för freestyle börja. Eller det var jävligt klent för freestyle börja. Men gick och skruvade ihop foilen, gick ut. Och det var bara helt magiskt alltså. Fan vad gött det var. Vi gjorde ingenting om man ramlade för det var bara gött. Då fick man in vatten i dräkten, vi gjorde ingenting. Nej, fler sådana här dagar hade inte varit helt fel alltså. Och det kommer ju bara bli bättre.